Bengt Sylvan, vad är crosscupen? Ja, crosscupen är en golftävling mellan 16 stycken NVB-bergare som spelar ishockey och 16 stycken DSK-are som spelar ishockey. Där har vi gjort det 27 år. Och namnet cross kommer för att vi hade en stenkross mellan Enneberg och Danderydsvallen. Helt fantastiskt. Nu är vi här på vackra Kävinge och ska avgöra för 27:e gången. Vad har du för förväntningar på dagen? Ja, jag tror att det kommer bli väldigt många spännande bollar. Jag hoppas att vi som titelförsvarare, vi vann med en poäng, vi slåss om 16 poäng. Vi kommer vinna med 9-7 idag. Lycka till. Tack snälla du. För Karlsson, en av initiativtagarna till crosscupen. Hur går det? Nej, för mig går det inget vidare. Försöker spela med glasögon här och det straffar sig. Så vi förlorar med 2. Vad är det bästa med crosscupen? Ja, man får försöka slå sina gamla rivaler från Enebyberg som man alltid har hatat. Eller det är hatkärlek kan man väl säga. Men vi älskar varandra, men vi vill kriga vidare. Vi kan inte åka griller längre så att vi försöker slå varandra på golfbanan. Alltså 27 omgången av crosscupen avgjorts. DSK 5 poäng. Enebyberg 11 poäng. 11-5. Alltså slutsegrare. Patrik Pettersson, vinnande laget 11-5 Enebyberg. Varför gick det som det gick? Ja, jag tyckte vi hade väldigt bra fokus hela bra från början. Bra försnack och såklart att Bengan peppade alla bollarna storstilat innan. Det var vinna som gällde. Vad säger du om din egen insats? Okej, däremot skulle jag nog säga att Fredrik Keckebergman som jag spelade med var det absoluta ankaret i min boll. Grattis och lycka till nästa år. Tack så mycket!